Yeah, det där var ingenting, ingen mindre än Bound 2 med Kanye West i morgonpasset i P3. Och ja, denna kontroversiella låt som har blivit ett South Park-avsnitt. Finns ju andra, alltså, andra serier också. Alltså de gillar verkligen inte Kanye West överhuvudtaget på South Park. Nej, det... Är du inte South Park-fan? Nej, jag är inte längre. Det var jättelänge sedan jag... Ja, men borde jag ta upp det igen. Så vi försöker hitta hål i mitt tv-tittande hela tiden. Jag liksom... Du är ju nyinvigd. Alltså jag sa ju det under låten här, att det är fantastiskt att du... Det, men du är tillbaka i tv. Ja, jag är glad att du säger att det känns som att jag upptäckt tv. Ja. För det revitaliserar ju mig lite som människa ändå. Du relevantiserar mig i rebellitiserar. Hur har det gått med dyslexitestet du gjorde? Alltså jag gjorde ju... Just det. Mm. Jag gjorde ju ett dyslexitest. Alltså det var mycket så här ja och nej-frågor. Det var många som hade velat svara, kanske. Men den kom fram till att jag är inte dyslektisk. Men vadå, du skulle läsa och sen så skulle du svara på frågor? Ja, nej, alltså det var så här, det är ett snabbtest. Vill ni höra frågorna? Ja. Yes. De är 22 stycken. Okay. Läser du, och allting är ja och nej. Mm. Läser du långsamt? Har du svårt att läsa främmande ord? Har du svårt att minnas innehållet i en text du läst? Undviker du att läsa? Är det svårt för dig att studera främmande språk? Gör du rättskrivningsfel? Är huvudräkning utan hjälpmedel svårt för dig? Har du svårigheter att följa med i diskussioner? Har du svårigheter att uttala långa ord? Är det svårt för dig att ta emot meddelanden per telefon och att förmedla dem vidare? Ja, men det är jättemånga frågor kvar. Jag kommer bara halvvägs. Men som dyslektiker kan man ju missförstå de där frågorna och svara fel. Exakt, och det kanske det jag har gjort då. Mm. Det är ju fler frågor, men jag orkar inte ta dem. Vilket tar mig tillbaka till fråga 8. Har du svårigheter att följa med i diskussion? Eller har du svårigheter... Ja, har du svårt att minnas innehållet i en text? Men alltså överhuvudtaget, den är rätt godtycklig här. Jag tycker du verkar ju så missnöjd med att du inte blev dyslektiker. Men jag tror att jag är dyslektiker. Ja. Jag tror inte att jag är så grav dyslektiker. Men varför måste du hitta en diagnos? För att det är 2014, Jörgen. Ja. Alla ska diagnostiseras. Man kan inte bara vara. Men är man dyslektiker till exempel, om man läser en mening och när man läser den meningen råkar slänga in ett ord ifrån meningen under, och sen så fattar man inte att man har gjort det förrän man läser meningen under. Är man dyslektiker då, eller är man bara dum i huvudet? Jag tror bara en ivrig blick. Ja, men sen då? Ja, men jag tänker att det handlar inte lika mycket om att vara dyslektisk som att kanske eventuellt ha en lat hjärna. Ingen med? Ja. Hjärnan kan vara bra på många andra ställen, men just det här så känner hjärnan... Nej. Man har många diagnoser som egentligen är bara lat hjärna. Lazy brain. Ja, you have lazy brain. Ja. Alltså så här, du kanske är skitdålig på gångertabellen, men du är grym på att bygga en motor. Det kan du göra med bakbundna händer och... Ja, men munnen alltså. Va? Imponerande. Ja, men det är det jag menar. Fot- och munmotormontörerna. Den riksförbundet har man ju. Briljanta på det de kan, men dåliga på annat. Jag tror bara att så här, just det, så här, jag tror att jag har det, för att vi vill ju definiera allt i det här moderna samhället. Ja, men om du nu har det, kommer du göra någonting åt det? Eller är det bara nu har jag ett förhållningssätt? Kan jag göra någonting åt det? Det är det jag undrar. Jag gillar ju att läsa, jag gör ju det. Sen vet jag ju inte hur min lata hjärna uppfattar texten. Det kanske är så att jag... Alltså, det bästa med en berättelse är sättet min hjärna väljer att tolka om den. Exakt, det är svårt att svara på frågan. Har du svårt att hitta sammanhanget i en längre text? Det vet man ju inte. Liksom jag uppfattar det som att jag inte har det, men då kanske jag har det. Det var en dålig bok bara. Ja, exakt. Och grejen är att du läser ju ganska mycket tjocka sci-fi-böcker. Fantasy! Ja, fantasy. Vi har fått en del mejl om det där. Ja, jag vet. Och om du läser en del fantasy och... Men så att, jag menar, om du klarar det. Det är det jag tänker, men det kanske är så att jag inte klarar det. Precis. Det finns flera sådana här, du vet, har du svårt med... Det är ju fantasy också, så det är ju svårt att liksom kontrollera sanningsinnehållet. Eller hur, det är ju helt osant. Och det är grundhistorien i boken har du uppfattat, men sen har du liksom utvecklat dig själv i huvudet. Jag kan ha gjort det, eller så har jag inte gjort det. Det är ju svårt, just med fantasy som genre är jättesvårt. Biografier är mycket enklare. Bara Muhammad Ali var USAs första president, svarta president, man bara nej. Tänk att Palme flög till månen. Nej, nu, du, där har vi dyslexi. Ja. Nu har du förstått fel. Ja. Men det är också en sån här annan, så här, sista frågan. Och det här tycker jag, det här faller väl alla inom. Mm. Har du svårt att läsa kartor? Ja. Om man inte orienterar det, så utgår ifrån att man har svårt att läsa kartor. Men frågan slutar inte där. Nej. Har du svårt att läsa kartor och att hitta fram på nya ställen? Ingen vet hur man ska ta sig någonstans om man inte har varit där tidigare. Nej, det är ju definitionen av ett nytt ställe. Eller? Det är svårt att veta vad som ligger bakom kröken. Har du lätt att hitta på ställen som du aldrig varit förut? Nej. Ja, fast de menar väl liksom om då... Jag har sjukt bra lokalhyllor. Jäk... Alltså...
obehagligt för min omgivning bra lokalsinne. Yes. Alltså, det är ju bara definierat på vad jag tycker. Alltså, vi har känt från det 8 år. Ja. Ditt lokalsinne har aldrig varit uppe på tapeten. Du och diverse chokladgodisar. Där. Ja, nej, det har inte med det här att göra. Men lokalsinne, ja, alltså, det är ingenting man vill ta upp liksom sådär, för då känns det ju som att man placerar sig på en pedestal. Och det är vill skrytigt inte. Då om du säger så, men jag hittar till kafeterian i den här nya anläggningen. Han kan gå ut genom dörren och ta vänster. Ja. Amazing. Ja. Dave, the superbrain. Jag tänkte inte just på radio. Men på vilket sätt kan det bli ett stigma för dig att du hittar bra? Nej, men att någon som bara, nej, men, ska, ja, men det är till höger här. Och så tänker jag, nej, det är till vänster här. Men ska jag säga det för att vara dryg? Du låter folk så då, gå fel. Ja, men, så, ditt fantastiska lokalsinne går hand i hand med din, vad heter det, konflikträdsla. Jag tror inte, nej, inte så mycket mer det, utan mer att jag vill inte att den här människan ska känna sig dålig. Nej. Utan det får de komma på själv. Jag vill inte vara anledningen till att den människan känner sig så här, oj, nu har jag dragit med en hel grupp hit. Varför var inte du min fysiklärare? För att jag var inte tillräckligt gammal eller har utbildning i det. Nej. Jag är ju yngre än dig, Kodo. Du får ju ta med det här i beräkningen och ställa de här frågan. Är det för sent? Nej, det tror jag inte. Vi kan ha någon slags lektion efter det här. Ja. Jag kanske kommer glömma bort sammanhanget och jag är ju lite dyslektisk. Jag tror att lokalsinnare har så kan se att du är yngre än Kodo. Det är det jag menar, men nu tvingar ni mig ur det. Ja, men låt det klinga ut. Så att vi inte stör. För jag tror att det här är den viktigaste delen till låten. Gud, vilket reverb. Däremot, redo att dö med Daniel Adams Ray i morgonpasset Petri med den oheliga trojkan. Vi har ju en din sak också här. Den oheliga trojkan med David Druid, Jörgen Lötgård och Kodjo Akolor i din radioapparatur. Ja, det var inte mycket mer än så. Nej, det är någon som har fortfarande. Det är någon som har skickat in. Har ni talat om att man kan ju ha en fobi för långa ord, apropå det här med dyslexi? Och nej, ordet, prata inte om det, jag gillar inte det. Långa ord. Nej, men ordet för, alltså som definierar rädslan för långa ord är hippopotomonstros epiquadipalidofibia. Jag kan ha läst det helt fel, för det är jättelångt. Nej, jag tycker du gjorde det bra. Ja, men alltså, det är väl också så här vetenskapsironi. Men ska vi definiera rädslan för långa ord genom ett sjukt långt ord? Men vad är rädslan för att läsa om rädslan? Vad är rädslan om att ha en rädsla när man läser om rädsla? Ja, just det. Alltså, det finns ju många sådana vändningar. Fobofobia. Ja, precis. Ja. Ja, men den är rädd för fobier. Ja, exakt. Det finns ju något ord. Eller rädd för folk som har fobier. För fobofobi, att man inte riktigt är inte det? Ja, det är man är rädd för fobier. Fobofobi, ja. Jag tror det. Är det någon som vet? Skjut för toppen. Det måste ju finnas någon som är rädd. Alltså, det måste ju finnas ett namn för folk som är rädda för folk som har fobier på grund av att man kanske inte litar på dem på grund av att de inte har rationellt tänkande. Eller? Jo. Alltså att den personen som har den fobin tänker så om de människor som har fobier. Ja, precis. Att de inte har det som är fobofobi. Jag tycker ju inte att... Jag tycker att de har rationellt tänkande. Eller jag tycker inte... Kan jag förlåna din spadekod, ja? Schysst. Skyffla på. Ditt hål. Det var någon annan som ville att vi skulle definiera skillnaden mellan fantasy och sci-fi, vilket jag tycker är helt överflödigt. Men vårt uppdrag är att vara folkbildande. Ja. Sci-fi, nära framtid eller nu med liksom hypad framtid. Ja, men det var någon som skrev där också. Är det något som händer vid lunch, sci-fi, om det är eftermiddag? Om jag nu citerar mig lite rätt, jag har det inte framför mig. Men det är ju helt fel. Alltså om det är eftermiddag, då är det ingen lunch att göra. Det är ju en dåtidsskildring. Men när det är lunch och du skriver en skildring om eftermiddagen, då är det sci-fi. Då är det framtiden. Om du genom din skildring beskriver något som du ser här och nu vid lunchtid, alltså något, ett tecken att vi på något sätt på väg åt det här hållet, så redan klockan 4 idag kommer det här ske. Sci-fi. Boom. Fantasy. En eterisk alv som svävar omkring på eftermiddagen. Fantasy. Men vad är Star Wars då? Sci-fi. Ska vi köra lite, ska vi kugga dig lite? Nej, men, ska vi testa? Sci-fi är det. Är det nära framtid då? Det kan vara nära framtid eller en nutid som är annorlunda än den samtid som vi lever i idag. Okej, men parallellt universum. Så att, vilket år är det? Det kan vara när som helst. Ja, det framgår inte i filmerna. Nej, eller böckerna. Ja, det kan vara nu. Det kan vara nu, fast vi pratar när robotar. Svenska serien Äkta människor. Det är ju en parallell sci-fi. Verkligen. Det är nutid fast om det fanns hubbot. Okej. Ja, men då vet jag sci-fi. Ja, och då fantasy, Sagan om ringen. Ja, det kan vara vad som helst. Nej. Typ, Ali-filmen är inte fantasy. Nej, men fantasi. Sånt som är fantasi, som inte är. Ja,
Och det finns väl vissa regler det där. Det finns genre där också. Ja. Det finns high fantasy, det finns low fantasy, det finns urban fantasy. Det finns jättemånga olika kategorier inom fantasy. Men om du vill bara hårddra det, så är fantasy magi och trolleri och sådana saker. True Blood är väl fantasy? Trots att det är vampyr. Ja, men det skulle jag väl definiera det som. Ja, det är shapeshifters. Det är mycket väsen och grejer. Finns det väsen med så är det troligtvis fantasy. Om det inte är väsen som finner sig i en framtid där de här väsen är aliens, då sci-fi. Nu ser ut som vår producent har ont i huvudet. Ja, hon har tagit på sig halsduken och grejer. Förkovrat sig i fosterställning under sitt bord. Och det ligger är fantasyfobiker. Ja. Det vill komma fram till det att jag har sjukt bra lokalsinne. Det vet. Black Saturday med Mando Diao i morgonpasset till Petra. Det är ju dina kompisar, Mando Diao, Kojo. BFFs. Jag lärde känna alla som uppträdde på galan. Är det så? Tog det någons nummer? Jag försökte ta alla sina nummer, men ingen ville ha kontakt med mig. Nej, okej, men det är huvudsaken att du försökte i alla fall. Vi har snöat in lite på fobier här. Ja. Eller vi gjorde det innan i alla fall, och jag vet att du hittade en fobilista. Mm. Ja, jag kan ju säga det först att William hörde av sig på tal om rädsla för rädsla, eller snarare rädsla för fobier. Se fobofobi, ja, det var det vi nämnde. Definieras av NE, alltså Nationalencyklopedin, som intensiv irrationell rädsla för att övermannas av rädsla. Alltså man är rädd för att bli rädd. Ja, men det kan jag känna igen. Till exempel när Hanna i Göteborg, när hon inte ville, hon fastnade lite i hissen. Just det. Och så, men hon blev rädd för att få panik. Just det. Och då är det lite den. Ja, precis. Vill fast det här är väl att man alltid då är rädd för att bli rädd gällande många saker. Liksom. Det där kan jag som har sällskräck känna igen, att man föregår skräcken med att drabbas av en rädsla för att bli rädd. Men då är det nog den specifika rädslan man är rädd för. Ja. Men en fobofobiker är helt enkelt rädd för allting. Ni vet när Die Hard-killen Bruce Willis. Mr. Yippee-ki-yay. Han är i något slags, vad heter det, någon ventilationstrumma och kryper. Då det är fruktansvärt att se bara för mig. Ja, är du klaustrofobisk? Ja. Hur länge har du varit det här? Varför har du inte sagt tidigare? Varför för att det är du. Ja. Mest för att du skulle placera mig i såna situationer. Lås in i min bagage. Men jag hade hittat ut därifrån ganska lätt för att jag är jävligt bra lokalsinne. Men vet du vad hedanofobi är för någonting? Nej. Okej, en gissning då? Är det kanske rädslan för att ha det för bra? Rädslan för... Visste du det? Är det? Nej, men jag tänker, hedonism är ju att hänge sig åt njutande. Snyggt, konsekvent tänk. Ja. Rädsla för nöje. Ja. Va? Men hur kan man vara rädd för nöjen? Ja, men det är väl för att man är... Det är väl antagligen för att man är rädd för kontrasten till nöje. Men alltså, som kommer uppkomma efteråt, kanske. Men det känns väl i sånt fall att om du är rädd för nöjen så är du väl rädd för allt? Också. Ja. Alltså så här, du kan ju inte göra något, då kan du bara göra saker som är tråkiga. Men man kanske är rädd för att göra något i rent nöjesyfte. Man måste ha en poäng med det också. Jag hävdar att min uteblivna träning handlar om det. Att jag är rädd för att göra någonting där jag inte kommer någonstans. Jag vill inte gå på ett löpband, springa på ett löpband. Jag vill i så fall springa till någonting som jag har en tid att passa. Du vet att du precis motargumenterar dig själv i ditt argument. Det är ingen fobi. Det är så du borde lägga upp ett träningsschema. Du bara lägger upp olika möten som du måste hinna till. Ja, men det är ett tag försökte det. Alltså. Att det så här använde, nu kommer jag bråttom dit. Det är ingen idé, jag väntar på bussen, jag springer dit. Och så. Ja. Men det är ju inte så bra när man kommer svettig och sätta sig. Speciellt när man inte har konditionen att springa dit. Nej, exakt. Komma haltande fram och blåsa på fötterna. Jag får skita i mötet, ring en ambulans. Det är tråkig stämning. Vi har också fått in ett mejl om att... god morgon, vi har märkt att din senaste betalning åtlades två gånger på samma gång. Och det är på grund av tekniskt fel. Just det. När du nu bekräftar information på kortet kommer återbetala till ditt konto. Jag fattar ingenting vad du säger nu. Nej, men vi har fått det sån här... alla kort som finns. Ja. Morgonpassets kort har antagligen, vi har utfört någon dubbelbetalning, så jag ska fylla i alla vår kontoinformation och Morgonpassets kort? Ja, det har vi ett kort på morgonpasset som vi kan nyttja? Ja, tydligen. Så att jag ska fylla i all vår bankinformation och skicka. Och lösenord och sånt också, va? Och sen om ett par dagar när vi blir blåsta på pengarna. Blåsta på att vi blir blåsta på pengarna? Ja, vi kommer bli blåsta på pengarna. Det är vi som drar det på morgonpassets kort. Ja, nej, men sen när vi blir blåsta på pengarna, då kan vi sälja storyn till nyheterna och så här. Vi hade ingen aning. Just det, så kan vi stå och se ledsen ut i tidningen och hålla upp mejlet här. Det är svårt att se ledsen ut i Aruba, där vi har köpt resa till på morgonpassets kontouppgifter. Och då är det vi som blåser? Nej, det är vi som håller på att bli blåsta nu. Ja. Jag vill bara använda det här så att vi får lite mer plats i nyhetsflödet. Jag kan ju förklara den här situationen genom att jag har inte förstått någonting av vad vi pratar om. Men vi har jävligt bra lokalsinne. Ja, sjukt bra lokalsinne. Vi
det är det jag fokuserar på. Du kan inte ta dig fram, du kan inte hitta din väg i en konversation. Nej. Men på en väg. Ja, precis. Ja, där hittar jag. I en böcker, där är jag som en vilde. Om du är ett samtal och du bara, vad fan pratar de om? Då säger du alltid så här, ska vi gå till kafeterian? Jag hittar dit. Ja, lite. Eller jag säger så här, vad pratar de om? Skitsamma, jag hittar ändå hem. Ja. Jag vet ju vart jag ska efter det här. Lite så. Ja. Ja, man behöver inte alltid gå ut på ett skratt, tänker jag. Nej. Och gillar den här låten. Det är sån här, man står i spegeln och kollar på sig själv och bara, ja, tycker jag är bra. I be everywhere, everybody know me.